Det är vi som är NTGS. Häng med oss på den paranormala resa genom Sverige. Vi är nu på väg till Hotell Eggers mitt i centrala Göteborg. Hotell Eggers är ett av Sveriges äldsta hotell som ännu är i drift. Fastigheten är från 1820-talet och under grunden finns delar av den gamla stadsmuren kvar från 1600- till 1700-talet. Det är en spännande byggnad som inte bara har en intressant historia utan ett rykte om att vara hemsökt. Kanske inte så konstigt med tanke på dess ålder. Vi har via sociala medier läst oss till att framförallt rummet 397 har haft paranormala aktiviteter. Och självklart vill vi försöka dokumentera ner så mycket som möjligt under vår vistelse på hotellet. Vi kommer nu som Sveriges första Ghost Hunter Team att med hjälp av avancerad teknik försöka få tecken från de andar som fortfarande finns kvar på hotellet. Då kör vi en EMF-mätning över hela hotellrummet i alla rum för att se att det är normala värden. Vi har alla satt våra telefoner i flight mode också så att det är ingenting som kan påverka vår Gauss-mätare. Så vi börjar gå in här i toaletten och mäter av. Där hade vi utslag. Ska vi kolla så det inte är några elledningar här. Vad det verkar här så har vi inget utslag. Ja, vi kommer tillbaka här. Vi kan se här nu så är det inget skavare el, men vi får utslag här vid badkaret. Vidare i hallen. Inga utslag. Inga utslag här heller. Våra telefoner är i flight mode. Inga utslag. Inga utslag i sängen. På höger sida. Inga utslag på vänster sida heller. Nej. Så det enda stället som hade utslag det var alltså vid toaletten och badkaret här. Så det får vi undersöka lite noggrannare och se vad det kan vara för någonting. Så då ska vi kolla utanför rum 397 också så det inte är någon elcentral som är utslag inne på toaletten där vid badkaret. Så det är ju den här väggen egentligen som. Här uppe har vi en skylt som utslag. Den är för högt upp och den är ju ovanför handfatet i så fall där inne. Här någonstans är ju badkaret bakom den här väggen.
inget utslag här. Så att just nu vet vi inte vad det är som är utslag där inne. Så den kan vara intressant att undersöka vidare ikväll. Jag har också lagt ner lite trigger objects och en EMF-mätare för att kunna se en del utslag här. Några mynt, några glaskulor där och en bil där som de kan röra vid. Och vi har ritat ut cirklar också för att kunna se var alla objekten är. Så att om de flyttar sig så kommer vi att märka det. Vi har också en kamera här i badrummet. Och ett litet triggerobjekt i form av en boll som är längst in här. Efter EMF-undersökning av rum 397 kunde vi konstatera att rummet inte hade några EMF-utslag förutom i badrummet. Till dessa utslag hittar vi ingen logisk förklaring till. Det hade nu blivit dags för oss att rigga all vår utrustning innan vår intervju med hotellchefen Jessica. Vi ville få reda på hotellets historia och självklart höra gästernas upplevelser kring rum 397. Ja, ni sitter här och träffar henne eventuellt. Förhoppningsvis. Hotellet öppnade 1859 och det var ju för att man skulle ha rum för resande som det hette. Och centralen invigdes 1858 och då var det den delen av huset som är andra korridoren här borta och som vetter mot älven om man säger. Den delen var järnvägshotellet från början. Och då var det en familj som hette Schmidt som hade det från början. Ganska snabbt så avyttrade de det till familjen Lindblad och familjen Lindblad ändrade namn till Christiania. På Christiania började Emil Eggers jobba. Emil var en ung tysk kille som hade rest runt om i Europa och jobbat inom hotellverksamhet och kommit till och börjat jobba på Grand Hotel Haglund som låg här på andra sidan torget men som är rivet idag. Där började han och så spanade han hit på eller Christiania som det heter då. Spanade han hit på det, tyckte att det såg spännande ut och så började han så småningom jobba här som portier. Så fanns det en dotter i familjen och de blev kära och han fick 1883 köpa ut huset av svärföräldrarna. När han återinvigde hotellet, var aldrig stängt men när han återinvigde 1894 då hade han gjort det till ett stort lyxhotell. Man hade elektrisk belysning i hela huset, man hade 12 privata badrum. Man hade telefon på alla rum, en elektrifierad hiss, det är samma hisskorg som vi har kvar idag. Det är tills han gick bort och sen så tog sonen Axel Eggers över. Axel Eggers fick barn i sitt första äktenskap och sen så gifte han sig med spritkassörskan på hotellet som heter Ebba Pettersson som då är vårt husspöke. Ebba Pettersson var då en väldigt bestämd och faktiskt ganska illa omtyckt av barnen. Sen gick hon bort i en flygolycka. Hon gick bort i samma flygolycka faktiskt som vår nuvarande kungs pappa gick bort i. Möblerna på jättemånga rum och de här möblerna som är här, det är möbler som har varit på hotellet för att när de gamla ägarna då en gång i tiden renoverade så ställde man upp de möblerna på vinden som det var. Kristallkronor, tavlor, alltså det fanns en mängd saker där och det finns fortfarande en mängd saker där uppe på vinden, vilket är väldigt roligt. Men Ebba då, vi går till henne. Hon som sagt tror vi är väldigt mycket här för att de delarna som revs, det var delar av de privata Eggerska bostäderna. Så de bodde ju här på hotellet om man säger. Och vi tror att hon känner sig mest hemma här för att hon går här mest. Sen finns det sådana som har varit med om saker utanför det här rummet. Jag kan säga det som vi hade en städerska här som vägrade gå in på detta rummet för hon hade ju då sett på listorna att det var avrest. Vi hade sagt nere i receptionen att gästerna hade rest och lämnat in nyckeln. Och när hon kommer upp här så sitter det en dam i den fåtöljen. Och då går hon ut igen och säger ursäkta och så går hon ut igen och så tittar hon på sin lista igen, ringer till receptionen men det skulle ju inte vara någon i det rummet, har någon kommit tillbaka? Nej, det är ingen som har kommit tillbaka, då öppnar hon dörren och tittar igen och då finns det ingen kvar inne i rummet. Så hon var kvar utanför här och så tittade på listorna och så ringde och så ja. Okay. Ja. Så att det fanns inte någon chans att någon skulle gå här och hon var satt där. Och det här berättade hon ju för alla andra.
bland personalen. Och vissa tyckte att hon var jättefånig och andra tyckte att det blev lite obehagligt att gå in på detta rummet sen. Så med tiden. Så det var den upplevelsen. Sen hade vi några hotellgäster för inte allt för länge sedan. Då de bodde några familjer här. Och det var bland annat farmor och farfar och så var det barnbarn och så. Så stod barnbarnet här ute och så sa hon då till barnbarnet, kom in och titta vilken prinsessäng det är här inne. Och då så sa flickan, men det går inte, det är något som står i vägen. Någonting som står i vägen. Så de började faktiskt söka på nätet och så. Och sen så ringde de till mig och frågade om jag hade, då frågade de, finns det spöken på hotellet? Alltid väldigt känsligt när någon ställer frågan direkt så, vad vill de? Är de arga för det eller inte? Jag menar, vid en serviceinrättning, blir de glada eller? Ja. Men då tyckte de att det var jättespännande och de hade faktiskt hittat någon gäst som hade haft en liknande upplevelse att man inte kunde gå igenom det här valvet på denna sidan. Eftersom jag har varit här sedan 91 så frågar ju alltid folk mig, har jag träffat henne? Och jag kan känna så här att egentligen vet jag inte om jag tror på spöken, så har jag det eller ej. Men det var faktiskt en grej som hände. Och det var när posthuset var post för en gång i tiden. Då hade vi våra postbox där. Då var jag receptionist här. Och då hade vi en hotellchef som var jättenoggrann. Och vi var alltid receptionen som gick och hämtade posten. Men den morgonen så gick hotellchefen. Och det var lite halvtråkigt väder ute, lite regnigt. Det var någon september eller oktober eller något sånt där. Och så gick hon och hämtade posten. Och så lämnade hon till oss och skulle vi ankomststämpla den och sådär. Och så efter en stund att hon hade lämnat den så kom det in en dam i en sån här ljus trenchcoat eller liknande. Och huckle säger jag, det sa alltid mormor, men ja, chalett på huvudet eller ja, så. Och så lämnar de fram till mig både liksom så här, jag tror bestämt att ni har tappat detta ute på torget. Så tittade jag på det och så sa har Barbara, hette hotellchefen, gått och tappat någonting. Jag såg bara värde massa 10 000 och sådär. Tänkte jag, nu ska jag reta henne att hon inte var så noggrann. Så då så här, Barbara, du har gått och tappat något viktigt här på torget. Och då så tittade hon på den och då var det en gammal postväxel som var daterad 10 år tillbaka i tiden av en gammal ekonom som hade suttit hos oss för många år sedan. Och då frågade hon mig, men hur såg damen ut? Och jag är görkass på namn, men jag brukar komma ihåg ansikten och jag kan faktiskt inte få ett ansikte på den här personen. Så det var lite, och den hade inte kunnat ligga där ute kanske i alla de åren utan, lite konstigt bröllop en gång i tiden här nere i matsalen. Inte ett stort utan ett ganska litet bröllop. Och då så stod alla tysta och skulle bli serverade champagne och det var precis ett champagneglas till alla de som skulle vara där. Så stod de och skulle säga någonting innan de skulle ta glas och servera. Det är plötsligt bara ett champagneglas full så här. Bara från tomma intet och alla sa, det kan bara inte falla. Och då sa vi det att det var säkert Ebba som kände sig lite förnärmad för att det inte fanns ett glas till henne där. Men såna här historier har vi ju som kommer och går, men det är ju liksom aldrig några som har upplevt något obehagligt här, kan jag säga. Utan visningar ibland, gäster ibland som faktiskt ringer ner och frågar spökar det på hotellet? Ja, men toppen, tack så jättemycket för din tid. Ja, men tack så mycket och lycka till här ikväll. VGS lämnar sviten i 2 timmar. Det ni nu kommer få se är vad övervakningssystemet lyckades fånga.
Ecovoxen är ett hjälpmedel för att kunna kommunicera med andra sidan. Här kommer de bästa svaren från Ecovox-sessionerna. Vi ska testa en Ecovox-session här på Hotell Eggers. Klockan är 1:15. Ska vi se om vi får några svar. Vi kör igång. Är det någon här som vill prata med oss? Finns Ebba här? Här som vill prata med oss? Finns Ebba här? Vet du vilket hotell det är här? Vet du vilket hotell det är här? Kan du säga hotellets namn? Finns det några barn här? Finns det någon med i det här rummet just nu? Kan du säga ditt namn? Kommer du visa dig här i hotellrummet? Är det någon som vill säga hej? Vi körde även en spiritbox-session och fick ett intressant ljud. Det var som att hotellsviten ville berätta sin historia med sin dåtida musik. Om vi summerar ihop undersökningen av Hotell Eggers så kan vi helt klart konstatera att vi fick kontakt med några av hotellets andar. Vi lyckades få med ett par bra orbs via våra övervakningssystem. Våra tydligaste svar fick vi via våra Ecovox-sessioner. Och det är fascinerande över hur andarna sa både mitt och min brors namn. Laxen som är min brors smeknamn och Tony som är mitt namn. Är då svit 397 hemsökt? När vi går igenom allt material så fick vi några tydliga bevis på att Ebba fortfarande vakar över hotellet. Och vid chansen så kommer LTGS att besöka hotellet igen. Och då hoppas vi på att få se en skymt av Ebba Eggers.